Då ska vi se vad det här blir om vi räknar. 10 gånger 10 upphöjt till 2 gånger 10 upphöjt till 3. 10, det är samma som 10 upphöjt till 1. Och då kan jag använda mig av den här potenslagen. Den gäller även om det är tre faktorer som ska multipliceras. Och då blir det 10. Så länge basen är lika stor. Är det olika baser, då blir det klurigt. Men här då så får jag 1 plus 2 plus 3. Och vad blir det här då? 1 plus 2, det är 3. 3 plus 3, det är 6. Så det här blir 10 upphöjt till 6.